listan på Google. Gul och svart. Ja, men den det är typ gul och svart som är. Alla redo? Grå och svart också. Redo. Redo. Så, pojkscouten. Nej, du tryckte att du inte är redo. Du var redo. Fan då. Lite för snabb. Det var någon som Jumbo slog ett slag. Va? Ja. Hur då? Jag vet inte. Så får börja på ett. Tjena. Men fan, jag blå är plötsligt. Nej, det var inte att det var... Nej! Okej, nu ska vi se. Nu är inte hopp på. Är det inte på? Nej. Att de ska kunna utfuska Jas. Ja, precis. Det var jag som valde. Nej! Jävel i vägen. Skett också. Var det du, Skett, som hoppade tillbaka? Både jag och Jas gör samma sak. Ja. Hallå, nu kommer jag här. Åh! Oh. Golfapplåd. Yay, applåder. Golfapplåd. Jaha. Nej, men. Ja. Ja. Va? Gick det slå igenom där? Tydligen. Det gör vi där då. Åh! Jag kom in lite fel vinkel där, känner jag. Åh, så nära. Ett slag hit upp. Ett slag? Ett slag? Ett slag. Va? Eagle. Åh, jäklar. Han lekte ju bara med oss förut. Ja, ska se, vet du. Nu kommer det riktiga. Ja, ja. Nu kommer det, quick match. Åh, nej. Åh, nej. Jag är i lava. Är det skoj där? Nej. Nope. Åh, tack till. Tack så mycket, Skeppo. Ja, åh, nej. Du hjälpte så jag inte for åt skogen. Och hopp! Men vad fan! Vi är tillbaka. Jaha, nu fattar jag varför det var ett stopp där. Amen! Åh! Amen, det var att hoppa på kanten sådär. Ja, tillbaka igen. Nej, upp igen, upp igen, upp igen, upp igen. Sluta, nej, fan. Jag försökte han hoppa. Ja, åh fan. Där tror jag på. Nej! Varför är det en liten ring där liksom? Väldigt, väldigt bra fråga. Du får fråga han som valde mapp. Det måste han kunna svara på, tycker jag. Nej, men så är det ett jävla tvärstopp där vi. Här kom Jum. Helvete. Ja. Är han med? Varsågod. Ja, där kom jävla jag. Med gul boll. Pju! Med statyn! Nej, men statyn! Ja! Varför valde du de här banorna för? Åh, förlöst. Nej, men sketto. Där kommer gul boll. Man ser bara han lite snabbt. Nästan. Tack, sketto. Sorry. Tack, kompis. Oh. Alltså, varför ska jag träffa generalen hela tiden? Säg så när du tycker om mig. Och så är det en osynlig vägg där, typ. Här känner man, får nog kolla på denna banan lite. Är det du? Okej. Okay. Jag tror jag vet nu hur man ska ta sig fram här i världen. Okej, förlöst. Jag tror på Jaws tänker jag. Det alltså. Gör det! Lite grann. Nästan. Nästan. Jag har redan wasted för mycket slag på den här banan. Jag ser ju för tusan ingenting. Sluta vara i vägen. Jag vill inte skjuta. Aj. Ja, men varför slår så löst för hela tiden? Åh, jäklar vad ni valde rätt väg.
Men vart fan är du någonstans? Ja, det var därför jag tänkte att generalen skulle ta din väg när han sa så. Pjong! Ej! Nästan. Det där kan gå. Alltså, jag fick ju hur mycket slag som helst där nu. Yes! Åh, snyggt. Trickshot. Nej. Det är bra, Jors. Det är bra. Det är bra. Och så tar jag i för kungfosterlandet. Ja. En gång till! Tre gånger till. Jo, hörru du, hörnet upp till höger har du ett vatten. Tyst med dig. Fan, Jumbo leder, jag ligger sist igen. Va? Oj! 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 Oj, oj, oj! Trickshot! Jag kommer efter dig också. Nej, stick med dig. Med min propellerkeps. Jag kommer inte ens igenom hjul. Flytta på dig också. Okej. Okay. Duktigt. Ja, men. Du hade inte kommit upp ändå. Nej. Nej, det gick inte att studsa på den. Kuken! Ja. Oj, sant. Lite väl högt upp, tror jag. Lite. Ja, jag satt honom på bänken där. Avbyta bänken. Ja, men så åker jag ner igen. Han var på kanten ju. Tjena! Åh, jäklar, vad är du och flyger? Det tog för hårt. Du kan ju se att det är när din boll har landat igen, general. Ja, snyggt! Nu ska vi se hur vi gör det här. Så, så. Alltså, vart ska vi? Upp! Jävlar fan också! Och så hör man han kalkulera. Ja, så, så. Och så här, boof! Andra sidan banan. Ja, som ett pistolskott liksom. Ja. Alltså, jag fick nästan 12 slag där. Det är bra. Vad ska man här? Ska man upp på taket? Ja. Typ okej. Där. Alldeles för löst. Löst. Ja, jag kommer här med dig. Åh, nästan på 2. 4, ja, jag tog en reset tydligen. Här ska jag nog ge fan att trycka på reset-knappen. Jag tror att du förlorar ganska mycket på det. Alltså. Ja. Och låta bara banan ha sin gång. Ja, lite så. Tryck på F, Skatto. Ja, då kan jag lika gärna göra sådär. Oj, nu kommer till tätt, nu kommer det. Nej, jag ville faktiskt klättra i träd lite. Jag tyckte det var så fint. Tycker det där saltkarret börjar passa rätt så bra nu. Ja. Zoomar vi in på saltkarret här. Den största möjligt lyssnat. Åh, oh, här sätter det. Åh, oh, där ja. Hmm, 35. 35 delat med 7 upphöjt till pi. Nej! Åh, oh, jäklar vad nära du var ändå. Jag var bara lite för lös. Saltkaret är kvar. Okej, där. Jag börjar komma ner. Kom igen. Nej. Jag slog upp ett tok för lös första. Men det räcker ju få 14 på ett hål liksom. Sen är man ju, sen är ju alla i kapp. Faktiskt. Ja. Åh, oh, jag ser inget. Menar du att du inte kan fuska den här gången? Vad är det här? Par 4? Kära. Skitsnack. Ellen bakom. Studsa inte. Åh, oh, tack. Men du kan ju slå därifrån i alla fall. Ja. Jag är uppe på muren. Frågan är om det är... Nej, det... Va, jag får fan inte vara där, vet du. Ah! Fel håll! Varför är du på väg? Yttre rymden. Åh, oh, fortsätt. Nej. Jo. Nej, nu hamnade jag på muren. Ja, men... Åh, oh, jag fick slå på muren. Ja, det fick ju slå därifrån. Nej! Jo. Jag har varit där 2 gånger, jag har inte fått slå. Nej! Ja, men det är för att du fuskat innan på banorna. Du tycker de att du ska få göra det nu. Oh, där gick han i. Där gick han i. Det är jämnt, Jumbo, alltså.
Fan, 43 slag var det. Inte illa. Oh, skrattar bara dundra på. Nej, det gjorde inte jag. Det skulle man inte göra. Nej, det skulle man inte göra. Skitto, vad gjorde du? Han såg lagom. Vad är det för någonting? Vad är lagom för något? Det har inte jag lärt mig. Det ser ut som att du faktiskt lyckades. Alla fall. Men vad i helvete? Ja, men vad i helvete? Känns inte som det här var ditt spel riktigt. Tror du? Ligger på kant. Men där ligger du ju bra ju. Ja, jo, det gjorde du. Par 4, vad får man? 6. Skitspel. Vem var det som gav det som förslag? Joss. Ja, Joss. Nej. Åh, tack! Vilken uppläggning du gjorde där. Ja, för mig hjälpte du inte. Tjena! Men du! Ja, men du, tack! För han ligger bättre nu. Nej! Vad fan då, Jumbo? Flytta på dig. Kom igen, och. Åh, oh, det var nära skett. Det var dumt ut. Det här är svårt. Jag undrar vad David kommer kommentera på de här videorna. Depressionen. Ja, kanske. Det är det enda ord han kan. Ungefär. Det var bara ett förslag. Stanna där du. Stanna. Så är jag. Nej, så åker jag utanför. Det är bra. Det låter bra. Och så når vi ända fram. Ja, kanske att det kan gå. Och vi ska i den där rackans tunnan med. Nej, åh! Nej, på kanten! Jag åkte tillbaka! Nej, kunde jag inte gissat på. Fel Jumbo satte det. Nej, så suttsar jag på kanten. Stanna! Var du ensam hemma, sa du, eller? Ja. Nej. Ja, den rullar i. Fan, jag önskar att jag hade träffat Jas i luften där. Faktiskt. Jag har knuffat ner honom igen. Jag liksom stod just dess, eller... Dog. Vad gör man om man är på kanten? Står man, sitter man eller rullar man? Ja, ligger. Svenska inte mitt. Det kunde gå då. Det kunde gå. Det går ja, jo. Jo. Oj. Och där lämnade bollen och omloppsbanan. Och ner i vattnet. Och där lämnade generalen spelet. Och så kommer jag stanna på kanten, på den här. Och vattnet. Japp. Han dras dit liksom. Ja. Han vill bada. Fan, tiden tog slut. Jävla skit. Och vad det lät i det här röret. Ja, men Skitto! Och du, det var inte kort rör heller. Åh, så lägger jag mig på kanten bakom teleportören. Nej. Alltså, det hålet verkar ju vara lite klurigt. Hallå, Jumbo. Nej, vi hoppar jag ut och landar på dig, Jås. Nej! Nej! Stanna där uppe då! Ah, nu har jag tickshotat nog. Nu räcker... Nej, vad hårt!
nästan. Oh. Nej! Oh. Jag trodde att jag skulle stanna. Jag höll andan alltså. Hjälper det? Nej. Det ska ju gå... Nej, det kanske inte går. Att få i bollen i hålet. Ja, ah, fan då. Nej, man kan ju hoppa ut ur andra håll. Flä. Nope. Men för helvete. Tiden tog slut i alla fall. Det var nära. Ja, eller hur? Jättenära. Ja, jag tog det på det sista slaget. Åh, vilket håll är rätt håll? Nej! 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 Nej, och så får jag fel sida med... Det är ju 14 slag på det här, känner jag. Och där så failar man totalt. Hoppas. Nej, inte riktigt hårt. Okej, det var för hårt. Yes. Jag är tillbaka i början. Ja, jag har varit i den här jävla snurran flera gånger nu. Skrattar ditt jävla arsle. Sköt han ut dig. Mm. Skithög. Jävel. Är det någon som har gått i mål eller? Nej, är det galiga? Du är still där uppe! Nej, men åh, så åker jag ut en gång till! Om jag låg still där uppe ska jag bara bita i han. Om du hade sykt på F hade du fått starta om där uppe. Mm. Just saying. Åh, oh, yes! Den är bra, Joss. Den är bra. Så där låg jag också förut ungefär, Joss. Ja. Ja, nej, nej! Hoppa då, nej just det, hoppa, det går ju inte. Åh, piss! Kommer ni ihåg min spindel som samlade på myrlik och larmen på hög? Va? nej. Jo, nej. Något svagt minne av det. Mm. Den har börjat samla på spindlar istället. Mysigt. Nej, inte mycket. Kör. Alltså, vart ska man härifrån då? Nej, men gå i då, din pissnisse! Fan. Hur kom du in där, Joss? Det är oklart. Hacks. Ja, jag bara... Ja, men sutta! Är det i båten man ska? Ja. In i båten. Bäst att slå innan general slår undan min boll. Oh, jag trodde den skulle ut igen. Alltså hur... Vad fan är hålet då? Oklart. Och Jumbo, du hittade ju ett fuskhål ju. Där är hålet. Jaha, man ska ner här. Nej. Ah. Jo. Man ska ner här. Och Jumbo, nej, du... Nej, vänta! Du hittade ju ett fusk. Vadå fusk? Jag kom inte ner där, Jumbo. Jo, valla på tunnan, va? Men vad fan? Det är ett annat hål. Ja, han hittade ju ett fuskhål. Som var mycket lättare, fast han fick ändå mycket mer slag. Ett stänkhål. Jaha. Om det var ett fuskhål. Nej, call shit. Stanna! Ja, men på riktigt, hur många par är på den här jävla banan? Två. Jag vet inte. Nej, jag hamnar bakom röret. Pink. Okej, så ska man in där också. Nej, fan. Åh, jag skulle precis slå när dörren öppnade sig. Skitto. Slog du igenom dörren precis? Ja, det ser ut så. Det är osynk. Jaha. Åh, jävlar. Vad ska man härifrån då? Oklart. Hej! Hej, Jumbo!
Du, ser du den stora träpilen, Jose? Nej! Du flyttade på dig! Jag skulle skjuta iväg dig och så flyttade du exakt på dig. Åh, vilken nedförsbäck. Nej. Jag går fortare. Jag är utanför mappen och bara rullar. Kom igen. Oh, så snyggt. Och så ska vi rulla lite till här, ja. Och ännu mer. Stanna av boll! Tryck på F. Nej! F. F är bra. Vi gillar F. Vi gillar inte F. F. F, F. Vi vill ha dubbel V. Och du, jag har ju mycket mer slag än vad du har i alla fall. Nej, jag leder. Fuck off. Jag har flest. F nu. F. F. Okej. Okay. Ja, den här ser ju rolig ut. Ser den faktiskt ut. And around we go again. Hej Jumbo. Hej! Våra bollar ligger inte still så vi kan inte slå. Men vad fan? Nej, men man ska inte slå, man klättrar uppåt. Jaha, så du menar att vi kommer vänta ett halvår? Ja. Typ så. Jaha, Skete, din dag. Men vad fan? Ut med dig då, bolljäkel. Nej. A few moments later. 8 hours later. Ja, men faktiskt, alltså, på riktigt, det tar ju evigheter där. Skjut då, Jumbo! Nej, jag tänker inte stå. Stanna där då. Nej, men så... Åh! Bara så du vet så hamnade jag i hjulet igen, så förlorade ingenting på det. Nej, gjorde du det? Fan. Ja. Jävla flax har du. Hur kunde du hamna i hjulet? Du flög åt pipsvängen ju. Men du, jag har inte kommit förbi skruvarna än. Nej, det har jag inte. Ja, inte jag heller. Jag är bakom dig. Det är bara 30 sekunder kvar. Med. Ja, det var just det. Du ska skjuta på den där yxan, Joss. Det är en dik och det jävla hål. Det var det! Alltså, jag har inte ens kommit halvvägs än. Jag är i trappen. Ja, men det är ju halvvägs. Nej, du skulle stanna till Goldfish. Han kommer inte runt dig. Nej, men det är ju fan sant. Ja! Det här var precis, alltså. Och så får du bara 5 slag på den. Ja, det var... Va? Det som tog tid var ju dig, när du slog bort mig. Dig? Osäkert, va? Ytterst osäkert. Nej! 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 Samma sak! Nej! Nej! Jaha. Jaha, och nu då? Ja, min boll bara hoppar. Ja, då väntar vi på att Skatta ska komma tillbaka. Jag tryckte ju på F bara för att försöka slå igen. Och så drog jag ett pytteslag istället. Ja, du, jag kommer nog bli tvungen att trycka på F. Min boll bara hoppar. Kommer den tillbaka nu eller? Ja, det gör jag. Men då kanske du puttar till min boll. Alltså, Jumbo bara hoppar. Åk nu då! Nej! Yes! Jag hann precis. Ja, det gjorde du verkligen. Åh, vad det glitchar med bollarna. Ja, du är utanför. Åh, oh, wow, jäklar, wow. Jäklar. Nej! Nej, jag kommer åka ner i vattnet! Yeah. Nej! Vem slog på mig? Generalen. Nej, jag har inte ens närheten. Skilj lite på mig. Jag är vid starten fortfarande. Jag har kommit in i mål. Jag fick 14. Nej, 7. Vad fan?
Men åk! Varför fick jag att slå igen? Nej, det är ju jag här. Du är i starten. Ja, det var någon som slog sloppa så hamnade du här. Ja, oh, vi men får 14 båda två. Bonk. Tryck på F då. Men mycket lir i skitto med nu då? Ja, han vann ju. Vann på grund av det? Ja. Jag ledde med 3-4 slag. Du ledde med 5 slag. Åh, oh,